that we can just be before you. And I pray, God, that you will just help us to relax in your presence and allow you to speak to us in the way that you desire to do so. Open our hearts, open our minds, I pray. Amen. Amen. It's a privilege to be able to share the word of God. Det är en stor förmån att få dela Guds ord. It's a privilege to be able to have Johannes beside me as well. Det är okej att ha med Johannes också. I believe that God has put a word on my heart for the church this afternoon. Jag tror att Gud har lagt någonting på mitt hjärta för den här eftermiddagen. And it's not an easy word. Det är inget lätt ord. Because most preachers, most pastors will agree that before you preach out to others, it hits you in your heart yourself. För oss som predikanter så är det att det behöver först få det träffa oss själva innan vi kan ge det vidare till någon annan. But I want to inspire us, I want to challenge us today. Jag vill inspirera och jag vill utmana idag. Regarding the potential positions that we can face in life. Kring några positioner, lägen som vi kan stå inför i livet. And on the screens you see the three positions that I'm going to be talking about. Och här uppe så ser ni de tre lägena som jag tänkte tala om. And the whole idea is that I want to just stimulate your thoughts so you'll have to ask yourself some questions. Och jag vill liksom stimulera er tanke och få er att ställa några frågor. Where am I? Var är jag? And what am I willing to do? Och vad är jag beredd att göra? How far am I willing to go? Hur långt är jag beredd att gå? Keep that in mind as we read the scripture for this afternoon. Ha med det när vi läser dagens text. On the text you'll be able to read the scripture in English and Johannes will be reading the scriptures in Swedish. Så det kommer på engelska här på skärmarna och jag kommer läsa på svenska. We're going to read from Matthew's Gospel chapter 17 and the first 7 verses. Och vi ska läsa de första 7 verserna i Matteus 17. 6 dagar därefter tog Jesus med sig Petrus, Jakob och hans bror Johannes och förde dem upp på ett högt berg där de var ensamma. Då förvandlades han inför dem. Hans ansikte lyste som solen och hans kläder blev vita som ljuset. Och Mose och Elia visade sig för dem och samtalade med dem. Petrus sa till Jesus: Herre, det är gott för oss att vara här. Om du vill ska jag göra 3 hyddor här. En åt dig, en åt Mose, en åt Elia. Medan han ännu talade kom ett lysande moln och sänkte sig över dem. Och en röst hördes ur molnet och sa: Han är min älskade son. I honom har jag min glädje. Lyssna till honom. När lärjungarna hörde det föll de ner skräckslagna på sina ansikten. Men Jesus gick fram och rörde vid dem och sa: Res er upp och var inte rädda. Amen. This is the first position I want us to reflect on. Det här är det första beslutet som jag vill vi ska fundera kring. Standing up. Att stå upp. Rising up. Att kliva upp. The story that we have here is we have 3 disciples on top of a mountain. Vi har alltså 3 lärjungar uppe på ett berg. Enjoying themselves. De njuter av det här mäktiga de är med om. And what can you expect? Och vad annars kan man förvänta sig? Because they're not in their own company. They have Jesus, they have Moses and they have Elijah. De är inte bara för sig själva. De har Jesus, Mose, Elia. I think we can all agree that's a pretty good crowd of people. Vi kan vara överens om att det är ganska gott sällskap. And it seems like that they are so enjoying themselves. Och de verkar njuta så mycket av detta. So Peter, James and John start to think about, okay, what should we do about this wonderful situation? Så de börjar fundera, vad ska vi göra med den här fantastiska situationen? They talk to each other. De talar ihop sig. They say, this is nice, isn't it? Det här är väl trevligt. And one of them says to the other, do you think we should stay here or should we go down and work and have a hard time and travel here there? What do you think? Så någon av dem säger, tycker ni vi ska stanna här eller ska vi gå ner och ja, det är jobbigt att gå ner och vi får jobba där nere och det är utmanande saker som ligger där. And apparently when we read our story here, och när vi läser detta, they basically decide it's a lot more comfortable and a lot nicer just staying here. Det är ju mycket skönare, mycket trevligare, mycket häftigare att stanna här. That's why Peter says, hey Jesus, let me build 3 huts here. Det är därför som Peter säger, Jesus, låt mig bygga 3 hyddor för oss här. So that we can basically stay here and just have a great, comfortable, cozy time together. Så vi bara kan stanna här och ha det mysigt och skönt och gott och njuta av detta. There's no problem with that. Det är ju inget problem med det.
They could have had a great time. De kunde säkert haft det bra. And there's no problem with being comfortable and cozy sometimes. Och självklart är det inga problem med att ha det bekvämt och ha det mysigt ibland. And I think if we sit down and reflect on our own lives, jag tänker när vi ser på våra egna liv, then we can all identify with situations where we feel relaxed and comfortable. Så tror jag vi alla kan komma på situationer, tänka på situationer när vi kan bara njuta och ha det bekvämt och härligt. I love Sunday evenings. Jag för min del älskar söndagkvällar. It's the best time of the week. Det är veckans bästa tidpunkt. I've ministered the word of God here in the afternoon. Att få predikat här på eftermiddagen kanske. But getting home and knowing, okay, I've ministered. Och sen bara få komma hem och veta, nu har jag gjort min tjänst. I can put some more comfortable clothes on than a suit and a tie. Så kostymen åker av och lite mer bekväma kläder åker på. I don't walk around like this at home all the time. Jag ser inte alltid ut så här, bara på vardagar. I can just throw up my feet on the couch and just enjoy myself. Så jag kan bara slänga upp fötterna på i soffan och bara njuta. It's comfortable. Det är bekvämt. It's cozy. Det är mysigt. Nothing wrong with it. Inget fel. And some of us have a habit of making and looking for these comfortable situations to make life a lot easier for us. Och de här, nu missar jag lite. Some of us just look around for situations that can make life a lot easier. Vi bara söker efter de här tillfällena för att livet ska bli enklare och mysigare. And I believe a certain level of being comfortable is okay. Och till en viss nivå är det självklart jättebra. Because it can help us to feel safe. Det får oss känna oss trygga. It might give us the rest that we need. Och det kan ge oss den vila vi behöver. And maybe even give us new strength if we felt weak. Och vi kan få ny kraft. But I also believe that there is a danger in this. Men det finns också en fara med det här. Because if you just look for comfortable situations, that can limit your expectations and limit your experiences. Om du alltid söker bekvämligheten så kommer det att begränsa vad du förväntar dig och vad du kan hamna i. And I believe we need to ask ourselves these questions. Och därför behöver vi ställa oss de här frågorna. Am I too comfortable with getting comfortable? Är jag för bekväm eller jag söker bekvämligheten för mycket? Is that the only thing I'm looking for? Är det egentligen det enda jag söker efter? Is that the only thing I desire? Är det enda jag längtar efter? And unfortunately, when I look around society today, I realize there are so many things offering more comfortable situations. Och när man tittar runt i samhället då ser man att det finns så mycket som erbjuder eller i alla fall verkar erbjuda de här bekväma situationerna. It seems like the whole idea with society is make it as easy as possible. Det är som att samhället säger att låt oss göra det så enkelt som möjligt, så bekvämt som möjligt. You know, a couple of years ago they invented something called virtual reality glasses. För några år sedan så uppfanns någonting som heter VR-glasögon eller virtual reality glasögon. They look like this. Så här ser de ut. I was going to bring a couple along for us to have, but then you would have thought we were stupid. Ja, jag hade tänkt ta med några för oss, men då hade ni visat konstigt ut. Virtual reality glasses is you put these on and through seeing whatever is going on in here, you end up in a totally different situation than what you actually are in. Så med hjälp av de här glasögonen så kan man liksom se saker och man upplever verkligen att man befinner sig i ett helt annat sammanhang än det man faktiskt är i. But I mean honestly. Ärligt talat. Apart from looking stupid. Förutom att man ser lite korkad ut. How satisfying is walking around with virtual reality glasses on really? Hur tillfredsställande är det egentligen att gå runt med den här typen av glasögon? I mean, Johannes, we put on our virtual reality glasses, okay? Vi tar på oss de här glasögonen tillsammans. And we order a virtual reality pizza. Och vi bestämmer virtual reality pizza. And all of a sudden this virtual reality pizza turns up. And den här pizzan kommer mot oss. But we can't eat it. Men vi kan ju inte äta den. Because it's just with our sight that we can see it. För vi kan ju bara se den här med våra ögon. It looks tasty, but we can't eat it. Den ser god ut, men vi kan ju inte smaka på den. It's not real. Det är inte på riktigt. It's not reality, det är inte verkligt. Virtual reality. Virtual reality. Nästan verklighet. nästan verklighet. Nästan verklighet. Or how about going on a holiday? Eller om vi åker på semester. Stick on your virtual reality glasses. Ta på de här virtual reality glasögonen. How much of a suntan are you going to get with virtual reality glasses? Hur mycket solbränna får man egentligen med de här på? You stick on your glasses. Ta på de här glasögonen. And you enjoy your virtual reality wife. Och du njuter din virtual reality fru. Not much fun. Inte så roligt. I believe that this is somewhat a lie that the enemy can throw at us as people and as Christians. Det är den typen av lögn som vi kan få mot oss av fienden. To be pleased with something that is almost reality but not actually reality. Att nöja oss med någonting som är nästan verkligheten men inte det riktiga.
It makes you feel relaxed. Det får dig att känna dig avspänd. Lazy. Kanske lat. Actually even limited. Kanske begränsad. And it will confine your experience. Och det liksom förminskar din upplevelse. But that's what society is presenting to us. Och det är vad samhället erbjuder oss. And what this does to us is it makes your life a lot smaller, the experiences a lot smaller. Men det gör i själva verket våra liv mindre, erfarenheter mindre. It makes you a lot more selfish. Det gör oss mer själviska. Because you're pleased with just being comfortable. För man nöjer sig med att vara bekväm. You're pleased with just having things serve you without you having to move and do things by yourself. Man nöjer sig med att man blir serverad saker istället för att själv göra någonting för det. But it really isn't what it was meant to be. Och det är egentligen inte så det är tänkt att vara. We get more and more selfish in ourselves. Vi blir mer och mer själviska. We get more and more stuck in just as long as I feel good it's fine. Och vi fastnar mer och mer i att så länge jag är nöjd då är det bra. Like I said, there was no problem really with the disciples on the hill together with Jesus and the two prophets. Egentligen är inget problem med de här lärjungarna uppe på berget och profeterna med Jesus. But the moment they decided to plan for let's keep on doing this. Let's not go to what our real mission is, but let's stay up here and just have a comfortable time. Men, that was when it started getting wrong. Men när de bestämmer sig för att, eller önskar att vi stannar här istället för att göra det som är vårt egentliga uppdrag, så bygger vi hyddorna och stannar här. Det är då det börjar gå fel. You understand what I'm saying? Är ni med oss? We want things to serve us more and more. Vi vill att saker och ting ska tjäna oss mer och mer. And technology is leading us in that direction as well. Och tekniken leder oss också i den riktningen. Back when I was growing up, när jag växte upp, listening to music, att lyssna på musik, was that you had to have a record player and you'd put a record on and you'd listen to it. Man hade någon typ av skivspelare och man la på en skiva och man kunde. Now I'm not as old as the right record player. Jag är ungefär så gammal som den högra här. Maybe some of you know what those things are. Ja, några kan känna igen dem. They're not very easy to carry around. De är inte så lätta att bära med sig. Pretty hard if you wanted to listen to music wherever you went. Carrying one of those big things. Ganska svårt om du vill lyssna på musik var du går runt om du måste ha med en sån här. And so technology said, let's make it easier. Så låt oss göra teknologin lättare. And the next step. Nästa steg. Was creating these things called ghetto blasters. Då kom bergsprängarna. They look like this. De ser ut ungefär så här. Big old things. Stora. That you could have batteries in. You could have batteries in them. Ja, man kan stoppa i batterier i dem. And you could go around listening to your music. Och man kan gå runt och lyssna på musiken. The only thing is you probably had to be about the size of Christopher to be able to handle one of them. Man måste ha liksom muskler som Christopher för att orka med dem. Because they weren't small, they were big things. De var riktigt stora. And so technology worked on these problems. Så teknologin gick vidare. They listened to the customers. Och lyssna på kunderna. Saying that's not good for me. I want something that serves my needs even more. Vi behöver något som möter våra behov ännu bättre. So technology developed these things. Så då kommer de här sakerna. Walkman. Freestyle. How many of you remember Walkman? Hur många kommer ihåg en Freestyle? Yeah, the little orange earphones, right? Ja, med orangea. And it's developed from then on. It's developed from then on. Och det har fortsatt därifrån är klart också. Now we have smartphones, we have MP3s. Nu har vi smartphones och MP3-spelare. Everybody's walking around in their little world. Alla går runt i sin egen lilla värld. Wouldn't that be fun here in church? Skulle inte det vara kul här i kyrkan? As soon as you came in here, you got your own earphones. Att alla tog på sina egna hörlurar här inne. You could decide for yourself what song you wanted to listen to. Ni kan lyssna på vilken musik ni vill. What style of music you wanted to listen to. Om ni gillar en viss musikstil bättre. Some of you think that would be great. En del tänker, ah, det var inte så dumt. Because it's serving what you want. Men egentligen handlar det om att möta vad du egentligen själv vill. But very much limiting. Men det begränsar. There's even a hotel in Stockholm. Det finns till och med ett hotell i Stockholm. Looks like this. Ser ut så här. There are four elevators. Fyra hissar har de. And you can decide what style of music you want in the elevator. Du kan välja hiss efter din musiksmak. If you wake up in the morning and you feel this is a jazz kind of morning, then you go into the jazz elevator. Så är det en jazzmorgon, då väljer du jazzhissen. If you don't feel like it, if you feel like a pop or a rock elevator, then you just jump in there instead. Så men gillar du mer pop eller rock, då går du till de hissarna istället. It's just serving what I want. Men det handlar om vad jag önskar. And this is so dangerous. Och det finns en stor fara i det. So limiting. Finns en sån begränsning i det. You know, when comfort zones, när bekvämligheten, when they develop and get too much of a power over us. När de blir för starka i våra liv.
When they make us feel so secure in ourselves. När de får oss att känna oss så självsäkra. So that we really don't want to change anything around us. Så att vi vill inte ändra någonting runt omkring oss. When I come to the point and I say I'm pretty pleased with how things are right now. När man kommer till en punkt där man säger ja men jag är nöjd med hur allting är just nu. That's dangerous. Det finns en fara i det. Because then we start getting scared of difference. Då börjar vi bli rädda för olikheter. And we just hold on to sitting down where we are, confined to how we like things. Och vi börjar istället hålla fast ännu hårdare vid det som vi tycker om och vi uppskattar. We feel comfortable doing the same thing over and over and over again. Vi känner oss bekväma med att göra samma sak om och om igen. It's dangerous. Det finns en fara. And it's dangerous for you and me as Christians. Och det är en fara för oss som kristna. If we get so pleased with how we want things. Om vi blir så nöjda med hur, eller det styrs av hur vi vill ha saker. So it limits us from experiencing what I believe that God wants to show us. Så det begränsar oss för att ta in vad Gud faktiskt vill visa oss. So it comes to the point that even though God's will may be to reposition you from sitting where you are to doing something else, you say no, I don't want it. Det kan till och med komma till att Gud själv talar till dig om att förflytta dig från där du sitter till att göra någonting, men du lyssna inte på det. It's so easy to choose the safe option. Att man då hellre väljer det säkra alternativet. The option that says I know God is bigger. Alternativet som säger jag vet att Gud är större. I know that in God all things are possible. Jag vet att för Gud är allting möjligt. I know that God is a God of miracles. Jag vet att Gud är miraklernas Gud. But just in case the situation is a little bit sensitive. Men ifall situationen är lite känslig. Just in case I may not have the right amount of faith. Jag kanske inte har tillräckligt mycket tro. It's safe for me to stay in my comfort zone. Då är det ändå säkrare för mig att stanna här där jag är bekväm i min bekvämlighetszon. I'm pretty pleased with where I am right now. Jag är nöjd med var jag är just nu. Danger. Finns en fara. Danger. Finns en fara i det. Because it will limit you. För det begränsar. It will hold you back. Det håller tillbaka. It will stop you from experiencing what I believe that God wants you to experience. Det kommer att hindra dig från att uppleva och ledas in i det som Gud vill leda dig in i. That's why we need to stand up. Därför behöver vi stå upp. That's why we need to stand up and not only stand up but also step out. Men vi behöver också kliva ut, stiga ut. The second position. Det är den andra positionen jag vill tala om. Okay, so ask yourself, question yourself, say am I just sitting in my comfort zone? Do I need to stand up and step out? Du måste ställa dig frågan, sitter jag bara här där jag är bekväm? Behöver jag faktiskt ställa mig upp och kliva ut? So often we settle for something easy instead of stepping out into what God wants for us. Och gång på gång så fastnar vi i det som är bekvämt och enkelt istället för att våga kliva på i det som Gud har tänkt för oss. We've been called just like the disciples to trust in God to follow him. We've been called just like the disciples. Vi har blivit kallade på samma sätt som lärjungarna att följa Gud. And to trust in him. Att lita på honom. We've been told just like the disciples that he's going to be with us in all circumstances. Vi har fått samma löfte som lärjungarna att han kommer vara med oss i alla omständigheter. But we still have a problem moving from the position of sitting down to standing up and stepping out. Men vi har fortfarande problem att röra oss från positionen när vi sitter ner att först kliva upp och sen kliva ut. It's so easy to get stuck and changed and limited within our own boundaries. Det är så lätt att liksom fastna i våra egna begränsningar. But I believe it's time for God's people. Men jag tror det är läge nu. To ask themselves the question. Att ställa oss frågan. Is it time for me to finally stand up? Är det läge för mig nu att faktiskt ställa mig upp? Instead of sitting down. Istället för att sitta ner. Is it finally time for me to step out? Är det läge för mig att faktiskt kliva ut, stiga ut? Instead of staying in my comfort zone. Istället för att stanna i min bekvämlighetszon. God help us so that we don't ignore his will for our lives. Gud hjälp oss så att vi inte missar hans vilja. Does God want us to reposition? Vill Gud att vi ska ändra position? Does God want you to reposition this afternoon? Vill Gud att du ska ändra position? In Genesis chapter 12 we have the story of a man called Abraham. I första Mosebok kapitel 12 så finns det en berättelse om Abraham. And verse 1 and 2 it says this. I vers 1 och 2 så står det så här. Herren sa till Abraham: gå ut från ditt land och din släkt och din fars hus och bege dig till det land som jag ska visa dig. Där ska jag göra dig till ett stort folk. Jag ska välsigna dig och göra ditt namn stort och du ska bli en välsignelse. Abraham was ready to no longer sit still.
Abraham var redo att inte längre bara sitta still. But to take a step further, to stand up and to step out. Utan att ta ett steg ytterligare, att ställa sig upp och kliva på, kliva ut. To leave the situation that he was in of comfort and security. Att lämna all den trygghet och säkerhet som han befann sig i. And just head out into what God wanted. Och bara ge sig ut i det som Gud hade tänkt. To be free from what limits us, we have to be willing to step out. För att bli fria från det som begränsar oss, så behöver vi vilja att kliva ut. I'm not saying it's easy. Jag säger inte att det är lätt. It's a challenge. Det är en stor utmaning. It's a dare. Det är en vågar du sak. Do you dare step out? Vågar du kliva ut? But if you do so, men om du gör det, then I believe the Holy Spirit can work in you and through you like you've never dreamt about. Då tror jag att den helige ande kan verka i dig och genom dig på sätt som du inte har förutsett med. If we as a church stand up and we step out, we can experience what we've only dreamt about. Om vi som kyrka kan ställa oss upp och kliva ut, så kan vi vara med om saker som vi förut bara drömt om. We can be a part of the destiny that God has planned for us. Vi kan vara med om det som Gud har tänkt för oss. Those of you that are foreigners here, I'm going to give you a little bit of a glimpse into Swedish history. För er som kommer från lite olika sammanhang, jag vill ge er en liten glimt i svensk historia. Between 1800 and 1920, mellan 1800 och 1920, 1.5 million Swedes decided that they wanted to leave Sweden. 1.5 miljoner svenskar bestämde sig för att lämna Sverige. Sweden was a country of poverty and hardships. Sverige var verkligen ett fattigt land som var svårt att leva i. And they had the dream of leaving the poverty and the hardship and heading into a dream of an alternative. Och de hade drömmen om att lämna den här fattigdomen och svårigheterna och drömmen om att leva på ett nytt sätt. They were willing to reposition themselves and leave all for the dream of something better. De var villiga att ändra position och lämna allting för att möjligheten till någonting mycket bättre. They had no idea really what waited. De visste inte vad de skulle få med om. But they wanted to follow their dreams. Men de ville följa sin dröm. Now I have to say that according to history we know that it wasn't a success for all of those that left Sweden for a dream. Och när vi tittar på historien så vet vi att för alla de här så var det inte framgång när de för alla som lämnade Sverige. And following your dreams will always mean a risk. Att följa sin dröm innebär alltid en risk. It's not something for those who are faint-hearted. It takes courage. Det är inte för den som är lättstressad. But if God is the initiator of your dream, men om Gud har gett dig drömmen, then there should be no other alternative than to step out even if you don't know what waits. Men då finns det inget annat alternativ än att kliva på in i det som ligger framför. And this is what Abraham decided to do. Och det var det här som Abraham bestämde sig för att göra. To stand up and to step out. Att stå upp och kliva ut. And in chapter 12 we have many examples of what he did. Och i kapitel 12 så kan vi just läsa flera exempel på vad han gjorde. Verse 4 it says Abraham went. I vers 4 så står det att Abraham gick sin väg. Verse 6 Abraham traveled through the land. Och i vers 6 står det att han fortsatte i landet. Verse 8 from there he went on toward the hills. Och i vers 8 så står det att han drog vidare till berget. And verse 9 then Abraham set out and continued. Och i vers 9 så står det hur han bröt upp därifrån och drog sig vidare. You have this chapter which is fully packed with motion. It's not sitting still, it's not being cemented, it's not holding back but moving. Det är ett kapitel som är fullt av rörelse. Det handlar inte om att sitta kvar och sitta still, utan det rör sig hela tiden framåt. It is impossible for you to experience the fullness of what God has planned for you. Det är omöjligt att kunna uppleva helheten av vad Gud har tänkt för oss. If you're pleased with just sitting still. Om vi bara vill sitta stilla. Because God says, I don't want you to sit still. För det finns ett ord från Gud som säger att jag vill inte att du bara sitter stilla. At least not for the rest of your life. Inte hela resten av ditt liv. Maybe for a period of time so you can get ready. Ibland behöver vi det för en period för att göra oss redo. But God's plans for people is always moving them from one position to another position. Men Guds plan handlar hela tiden om att föra människor från en position till en annan. From sin to salvation. Från synd till frälsning. From darkness to light. Från mörker till ljus. From death to life. Från död till liv. And so we see through the Bible examples of men and women that followed that dream and they stood up and they stepped out into what they believed God was calling them to. Och vi ser massa exempel i Bibeln på människor som följde sina drömmar, som följde det som Gud har sagt, stod upp, klev ut och gick i det som Gud har sagt. Are you willing? Är du villig? To stand up. Att stå upp.
Are you willing? Är du villig? To step out. Att kliva ut. Are you willing? Är du villig? To step into what God has planned for you. Att då också kliva in i det som Gud har tänkt för dig. Step into the life that God has called us to live. Att kliva in i det liv som Gud har tänkt oss till. Take a reality check of where you are. Gör en nulägeskoll. Var befinner du dig? Look at your own spiritual life and where you are. Hur ser liksom ditt andliga liv ut? And ask yourself, am I stuck? Och fråga dig, sitter jag fast? Am I pleased with sitting down? Har jag nöjt mig med att sitta fast? Am I pleased with being limited? Har jag nöjt mig med någon typ av begränsning? If so, I can tell you this afternoon, you're missing out on the blessings God has for you. I så fall så kan jag säga det, att du missar en del av de välsignelser som Gud har tänkt för dig. Throughout history, God has helped those who were willing to stand up and step out. Genom historien har Gud hjälpt och lett dem som har stått upp och varit beredda att kliva ut. He's not said, do it all by yourself. I'm not going to be around to help you. Det handlar inte om att man ska klara sig helt själv och att Gud lämnar oss. God has proven time after time that he is there and he is willing to help us if we show him that we want to. Tvärtom, Gud har visat gång på gång att han finns där och han hjälper oss om vi bjuder in honom. If we stand up, if we step out, he is going to guide. Om vi, vad sa du sist? If we stand up and step out, he is going to guide us. Och om vi står upp, om vi kliver ut, så kommer han att leda oss. He's going to enable us. Han kommer att göra det möjligt för oss. All it takes is a step of faith. Allt det handlar om är ett steg i tro. All it takes is a step of submission. Det handlar om att överlåta sig. Saying, God, I'm willing to give you my life and I'm not pleased with where I am right now. Jag säger till Gud, jag ger dig mitt liv. Jag är inte nöjd med var jag befinner mig just nu. You know, a step of faith will lead you into an experience of blessing. Ett steg i tro kan leda dig in i en välsignad tid. A step of faith will change your life from now and forever. Ett steg i tro kan förändra ditt liv för nu och för alltid. A step of faith will make the impossible possible. Ett steg i tro gör det omöjliga möjligt. A step of faith will bring glory to God. Ett steg i tro är att ära Gud. A step of faith will open new doors. Ett steg i tro kommer öppna nya dörrar. I don't want closed doors, I want open doors. Jag vill inte ha stängda dörrar, jag vill öppna dörrar. I want to see what God wants to lead me and us into. Jag vill se vad Gud vill leda mig och oss in i. Back at the end of the 60s there were quite a number of science fiction programs. I 60-talet så var det mycket science fiction program på TV. One of my favorites was Star Trek. En av mina favoriter var Star Trek. And the mission for this Star Trek crew was go where no one has ever gone before. Och uppdraget för Star Trek besättningen var att åka dit där ingen hade varit förut. Stepping out into something we had no idea about. Att kliva ut i någonting som vi inte visste någonting om. The crew on the ship, Captain Kirk and his crew. Captain Kirk och hans besättning. They weren't afraid. De var inte rädda. They weren't taken with the limitations. De styrdes inte av begränsningarna. Because it took courage to stand up. För det tog mod att kliva upp. It took courage to step out. Att kliva ut. It took courage to step into something that they had no idea about. Och att kliva in i någonting som de inte visste vad det skulle sluta. To go where no one had ever gone before. Att gå dit där ingen hade varit förut. And the same is regarding the calling that Jesus gave to his disciples and that he gives to us 2018. Och i samma kallelse som Jesus gav sina lärjungar då och som han ger till oss idag 2018. Back then he said to his disciples, stand up, step out and follow me into what you've never experienced before. Då var budskapet att stå upp, kliv ut, kliv in i det som du aldrig har varit med om förut. It wasn't a mission for cowards. Det handlade inte om ett uppdrag för fegisar. It took courage. Det tog mod. Det kostade mod. But it was so rewarding. Men det finns en sån stor belöning i det. You know, Paul writes in Romans chapter 12 and verse 1. Och Paulus skriver i Romarbrevet kapitel 12 vers 1. Därför uppmanar jag er bröder och systrar vid Guds barmhärtighet att frambära era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud, er andliga gudstjänst. Offer your bodies as a living sacrifice. Att ge era kroppar som ett levande offer. Holy and pleasing to God. Heliga och till Guds ära. This is your true and your proper worship. Detta är så man verkligen tillber. This is the best way we can worship God. Det är det bästa sättet att tillbe Gud. The best way we can show people around us how much Jesus means to us. Det är det bästa sättet att visa människor runt omkring oss hur mycket Jesus betyder för oss. Because honestly, if I have my arms folded, if I'm sitting down and saying I love Jesus. För ärligt talat, om man sitter ner med armarna i kors och säger jag älskar Jesus. Not many are going to believe me.
Det är inte många som tror på det. It's not until I show how that has affected my life so I'm willing to leave my sitting down and stand up and step out and step into the calling God has that people will see, people will be attracted and people will want to do the same thing. Det är först när jag liksom, det som finns i hjärtat får komma ut så jag står upp, kliver ut, kliver in i det som jag har tänkt och på det sättet visar med hela mitt liv vad det är faktiskt som finns här inne. You know, I'm so convinced that we as a church. Jag är så övertygad att vi som församling. I'm so convinced that we as individuals. Att vi som individer, that we are on the border to something so much greater than we've ever seen before. Att vi står på gränsen till någonting som är så mycket mer fantastiskt än vad vi förut kunde ana. He has so much more for us to experience. Det finns så mycket mer för oss att uppleva. It's not going to be easy. Det kommer inte vara lätt. It's going to be tough. Det kommer vara tufft. It's going to be challenging. Det kommer vara utmanande. It's going to be blood, sweat and toil. Det kommer vara blod, svett och tårar. But it's going to be worth it. Men det kommer vara värt det. And I just want to say to you this afternoon. Och jag vill bara säga det idag. Don't be pleased with less than what God has thought for you. Nöj dig inte med mindre än vad Gud har tänkt för dig. Don't let the lie of the enemy hold you sitting down and being pleased with your virtual reality glasses. Låt inte fiendens lögner hålla dig tillbaka och begränsa dig. Don't be pleased being confined to your comfort zone. Var inte nöjd med att hålla dig begränsad till din bekvämlighetszon. Our world, our society needs you. Vår värld, vårt samhälle behöver dig. Our world, our society needs us. Vårt samhälle, vår värld behöver oss. To stand up. Att stå upp. To step out. Att kliva ut. Step into. Att gå in i. His greater purpose. Detta högre syfte. For the sake of the church, for the sake of this world. För församlingens skull, men för världens skull. We need to reposition. Vi behöver inta en ny position. I respect where you are in life. Jag respekterar var vi alla befinner oss. I don't know all of you personally, so I know what's going on right now. Jag känner inte alla er personligt. Jag vet inte exakt var ni befinner er. But what I ask and beg of you this afternoon. Men vad jag frågar efter och vad jag ber dig om. Is that you ask yourself honest questions. Att du ställer dig själv ärliga frågor. Does God want me to stand up from sitting down? Vill Gud att jag ska röra mig från att sitta ner till att stå upp? Does God want me to step out? Vill Gud att jag ska kliva ut? Does God want me to step into something new that I have no idea about? Vill Gud att jag ska kliva in i någonting nytt som jag inte har en aning om? I really do believe that God is up to something. Jag tror verkligen Gud har någonting på gång. And I believe this afternoon. Och jag tror idag. That some of you need to stand up. Att en del av oss här, vi behöver ställa oss upp. Some of you need to decide to stand up. En del av er behöver bestämma sig för att ställa sig upp. Some of you need to decide that from this afternoon I'm going to step out. Och från och med den här eftermiddagen så vill jag också kliva ut. I can't force you to do it. Jag kan inte tvinga er att göra det. Not even Almighty God can force you to do it. Inte ens Gud själv kan tvinga oss. You have to decide. Det är ditt val. Maybe God's calling you into something and you have no idea and there is that sense of fear. I pray that God will help you to see his calling being greater than fear. Kanske är det att Gud kallar dig. Och det finns en känsla av rädsla och du vet inte riktigt vad det ska ta vägen. Men att våga följa det, att gå med honom ändå. Dare. Våga. To stand up. Ställ upp. Dare. Våga. To step out. Kliva ut. Dare. Våga. To step into. Att kliva in i det. What God has planned. Som Gud har tänkt. And you will be blessed. Du kommer bli välsignad. You will be carried. Och du kommer bli buren. You will be led. Du kommer vara ledd. And we will glorify God together. Vi kommer ära Gud tillsammans. It's not going to be easy, but there are a lot of us that want to stand shoulder by shoulder and enter into new things. Det kommer inte vara lätt, men vi är många som vill stå tillsammans, skuldra mot skuldra och gå in i nya saker. For his kingdom. För hans rike. He wants you to be freed this afternoon. Han vill befria dig den här eftermiddagen. So that you make the decision. Så att du kan ta beslut. He doesn't want the enemy to win. Han vill inte att fienden ska vinna. He wants the kingdom to win. Han vill att riket, and Guds I believe rike that it's up to you and me this afternoon. Och det är upp till oss, var och en. To say, am I willing? Att fråga dig, är jag villig? Am I willing? Är jag villig? Father, I pray right now. Herre, jag ber. That you would just free people. Att du gör oss fria. You see things that hold us back and limit us. Du ser vad det är som håller oss tillbaka. I pray right now for your Holy Spirit. Och jag ber om din heliga ande. Give us the courage. Ge oss mod. If we need to stand up. Om vi behöver ställa oss upp. Give us the courage. Ge oss mod. If we need to step out. Om vi behöver kliva ut. Give us the courage. Ge oss mod. If we need to step into something. Att kliva in i någonting. God, you have called us. Herre, du har kallat oss. And this afternoon we say we're here to follow you and be used by you.
Och den här eftermiddagen vill vi säga att vi är här för att följa dig och vi vill vara använda av dig. Continue to speak to us and touch hearts, I pray. Fortsätt tala till oss, rör vid våra hjärtan. Amen. Amen.